hända mellan jag och mig. Om jag var sju så skulle jag fråga chans på dig. Mitt mod försvann med åren, hur ska jag nu gå fram? Hur ska jag ge mitt nummer för och efternamn? När jag känner mig naken, du gör mig galen. Känner mig naken. Okej, ska jag sen? Fan vad bra, stå på stationen, där är du, ska du än. Fan vad bra, är det för sent att kriga kvart över fem? Fan vad bra, att du ser att jag står här och ler. Ska vi bara kväll? Fan vad bra, i stegen fram så hjärtat 205. Här är jag, en galen själ som vill till 100%. Ska vi dra härifrån? Att vi skulle klicka så. Hon kan slänga sig i väggen om hon hittar på. Vi mötte blicken men jag tror jag kollar bort igen. Så intressant att tänka hand i hand på vägen hem. Vi kan väl flyga utan rädsla för att falla ner. Jag kunde lova vad som helst om du klär av mig ner. Santos.